nu för tiden när de ringer och vill de veta vilken tuva jag står. Ja, och det vill jag veta nu. Var det trädet som lutar över här? Det har blivit så med YouTube och allting. Ja, det är ju. Man ser där, ja men där stod de. Ja, precis. Ja, det blir det. Det är nästan som att man har upplevt det sen man kom hit. Ja, på gott och ont. Ja. Det var roligt att få se det själv. Och sen miljön också. Det är ju så vackert. Att hålla sig en hel dag utan att gå och kasta på den där fisken. Ja. Det blir ingen fiske förrän imorgon, så grabbar. Vilken tid hade du då? 11. Ja, det är som en brunn. Ja. Ja, fan. Fint dygn där. Jajamän. Men då är det ju både dagsändarna och sändare igång. Ja. Ja, det här är ju kalas väder för det här, vet du. Lite fuktighet. Ja, och grundvärmen finns ju så att det är inte synkallt. Så det är... Finare lägerplatserna vi har haft i alla fall. Helt otroligt fint. Ja, de andra gubbarna har gått uppåt och fiskar dem i sele ovanför här. Så att jag ska väl locka ihop mina grejer, jag har följt efter. Riktigt fin öring, måste man ju säga. Ja, jätteskoj. Jag har ett otroligt fiske ikväll. Det här är tredje öringen över kilo ikväll. Och den här börjar närma sig 2 kilo. Så att, riktigt fin bit. Ja, jag har haft en helt magisk kväll här. En fruktansvärt bra fiske. Ja, det är helt underbart. Ja, man måste säga att det här har ju överträffat alla förväntningar. Jag har fått 4 stycken fiskar över kilo nu och den största har nog på styvt 1,5. Så att, ja, otroligt bra. Ja, känns nog som att man ska ta och lugna sig lite nu och bara njuta av tillvaron. Ja, den ena bra sträckan avlöser den andra. Det är helt sjukt mycket fina platser här att fiska på. Det är så många förgreningar. Och där de här rinner ihop, det där är ju fantastiskt. Det är ju riktiga hotspots. Ja, det var riktigt skoj. Ja, nu har jag riktigt, riktigt fin bit på. Nu har vi direkt 2 kilo gränsen. Det här är riktigt, riktigt fin.
Ja. Här har de försökt att lägga ifrån med kameran och försöka håva den här. Riktigt fin bit. Vilken grannfisk.